Vi ska prata om socialisation och kommunikation idag. Socialisationen kan man säga är en träning inför vuxenlivet som innebär att det är en direkt överföring av värderingar, normer, attityder och så vidare. Och den viktigaste socialisationen sker ju i familjen. Och då kan man ju fundera lite över, vad är egentligen en familj? Vad tänker du på när du hör ordet familj? För väldigt många av oss som bor och lever i Sverige så tänker vi oss kärnfamiljen. Vi tänker oss en mamma, pappa och så barn, ett, två eller tre stycken, en kärnfamilj. Men idag är det ju faktiskt ganska vanligt att man lever tillsammans med bara sin mamma eller sin pappa. Ensamstående med barn eller i ensörja familjer. Och idag finns det ju också flera föräldrar och barn. Vi har ju skilsmässobarn, vi har styrfamiljer. Vi kanske har två papper och barn eller två mammor och barn. För väldigt många människor så är ju en familj något vidare begrepp. Man räknar också in farmor, farfar, mormor och mormor. Man räknar också in kusiner, så kallade storfamiljer eller utvidgade familjer. Så att familj kan betyda väldigt mycket och för olika då individer. Familjens historia och förändring. Familjen uppstod när vi började bruka jorden och blev bofasta för cirka 10 000 år sedan. Det var en viktig revolution i människans utveckling. Vi gick alltså från att vara nomader kring resan till att stanna kvar på en och samma plats för att bruka jorden. Vissa blev ju då mer framgångsrika och då var det ju viktigt att skydda sin egendom. Den äldste sonen fick ärva och äktenskapet blev här då en ekonomisk angelägenhet. Det man ägde vill man ju behålla inom familjen. Så äktenskap handlar alltså om allianser och resonemang för att utöka eller bevara sin egendom inom familjen. På den tiden levde man i storfamilj, så flera generationer bildade en familj där man odlade det man behövde. Alla var därmed beroende av varandra och alla hade sin arbetsuppgift, även barnen. Men om vi beger oss fram till 1800-1900-talets början så kom vi in i industrisamhället. Och detta kom ju att förändra familjens roll en hel del. Många lämnade nu yrket som bönder och jordbrukare och flyttade istället in till städerna, till industrin. Detta kallar man ju då för en urbanisering. Så att man började arbeta med annat än jordbruk. Bostäder byggdes, men dessa bostäder som byggdes de var trångbodda, vilket gjorde det möjligt att endast föräldrar och barn levde tillsammans. Inte längre mormor och farmor och farfar och så vidare. Dessutom blev det ju så att man fick ett lönearbete, alltså man fick lön för sitt arbete. Och familjeliv och arbetsliv då blev ju istället åtskilda. Till skillnad då från när man jobbade som jordbrukare där det inte var frågan om lönearbete utan familjeliv och arbetsliv var ihop. Detta innebar ju att värderingarna förändrades. Kvinnor och barns arbete minskade. Man behövde inte hjälpa till lika mycket utan mannen stod för försörjningen. Och kvinnan skulle därmed sköta hemmet och barnet. Och i detta då så växte ju fram ett hemmafru-ideal 60-talet. Kvinnan blev på så sätt mer beroende av mannen. Och detta gjorde ju också möjligt för barn att börja skolan. För de var inte längre tvungna att arbeta. Så man började försörja sig på ett helt annat sätt. Och detta innebar ju också att det blev en bättre resurser i samhället. Vi började bygga fram i Sverige ett så kallat välfärdssamhälle. Så familjen förändrades i och med industrisamhällets framväxt i slutet på 1800-talet. Och idag så fortsätter ju samhället att förändras. Och det går ju allt snabbare dag för dag. Normer,
traditioner och värderingar byts ut. Idag är det ju vanligast att båda föräldrarna förvärvsarbetar, vilket innebär att man har två försörjare i familjen. Idag har alla rätt i Sverige att vara ekonomiskt oberoende, så att en kvinna kan klara sig själv och är inte längre på samma sätt beroende av sin man. Detta kanske har gjort till att många lever då ensamma i Sverige, så man kan klara sig ekonomiskt. Idag är det ju inte längre frågan om resonemangsäktenskap, utan idag lever man i en parrelation som är mer baserad på kärlek och inte på då ekonomi eller av praktiska skäl. Och om det nu handlar om kärlek, så när känslan då inte finns där, så förlorar ju parrelationen sin funktion och man kanske söker en ny partner för att fylla det känslomässiga behovet. Och detta är kanske en av anledningarna till att hälften av alla äktenskap som inleds leder till skilsmässa. Så idag har ju alla möjlighet att försörja sig själva. Singlar ökar, fler väljer att bo själva. Man lever ihop av kärlek och inte av praktiska skäl. Socialisation då, den här träningen vi är med om för vuxenlivet, som till stor del sker inom familjen, som är en process som vi går igenom från det att vi föds, en slags anpassning till samhället. Här har vi en liten berättelse, och kring det här middagsbordet då så pågår en socialisation, en träning. Och middagsbordet är för övrigt en viktig arena för socialisation av familjen. En direkt överföring av normer, regler, attityder, värderingar och beteenden mellan individer och grupper. En livslång process. Hela familjen är samlad vid middagsbordet. Föräldrarna sitter vid varsin sida av bordet. De båda barnen, en pojke och en flicka, mitt emot varandra. När flickan stoppar en kniv i munnen får hon en tillsägelse av pappan. Så gör man inte, man stoppar inte knivar i munnen. Pojken berättar hur en klasskamrat i skolan hade kallat fröken för kärring. Föräldrarna talar då om för honom att så där får man inte säga. Flickan, hon vill gå från bordet så fort hon ätit klart, men då får hon höra att det är oartigt. Så där gör man inte, man väntar tills alla ätit klart innan man lämnar bordet. Mamma berättar hur en kund i affären där hon arbetar hade försökt snatta. Hon frågar barnen om deras kamrater brukar göra det. Enligt barnen är det några som gör det. Och då säger mamman till dem att så där ska ni aldrig göra. Och jag hoppas att ni lovar mig att ni aldrig kommer göra så. Det är både fel och brottsligt, säger hon. Diskussionen om dagens händelse fortsätter tills alla har ätit klart. Så det här är vad man kan kalla socialisation. En direkt överföring utan normer, värderingar, attityder, regler och så vidare. Så normer som vi har pratat om handlar ju om hur man uppför sig. Alltså spelreglerna i ett samhälle. De kan vara både skrivna och oskrivna. Och fungera som ett kitt för att binda ihop gruppen. Och för de som lever i grupperna är reglerna ofta ganska självklara. Men för en utomstående så kan de te sig ganska märkliga och suspekta. Så att normer är alltså de delade då förväntningar om hur man bör tänka, känna och bete sig i gruppen. I Sverige så förekommer följande normer ganska så vanligt. Att man tar av sig skorna innan man går in hos folk. Man smaskar inte när man äter. Man tackar för maten. Man äter inte efterrätten före varmrätten. Man står till vänster i rulltrappan. Man sätter sig inte gärna bredvid någon i en halvtom buss. Man sjunger inte högt på tåget, man ställer sig sist i kön. Så de här normerna är oftast osynliga och outtalade. Och som klart skiljer de sig från kultur till kultur, från tid till tid. Det gäller att rätta sig efter normen om man vill vara med i gruppen. För annars kan det hända att man drabbas av en sanktion, det vill säga bli tillrättavisat på något sätt. Många av dessa sanktioner gör vi omedvetet. Vi kanske ler åt någon som håller upp dörren åt oss. Eller blänger ilsket åt någon som går före i kön. Andra sanktioner, de sker medvetet istället. Till exempel att man får vara med i gemenskapen. Eller att man fryses ut. Eller får taskiga ironiska kommentarer.
Normer kan man följa oavsett om vi tycker de är bra eller dåliga. Och ibland är det svårt att överge normer, för de sitter i väggarna. Man gör som man alltid har gjort och man ifrågasätter inte även om man vet att det är fel. Här i Varberg till exempel så var det på ett äldreboende som personalen åt utav det boendes mat utan att betala för sig. Här ska man ju betala om man äter tillsammans. Men det gjorde man inte och det var precis så som man gjorde. Det var den normen att här äter vi utan att boendes mat utan att ifrågasätta. Men förmodligen så kommer det in en utomstående, kanske en vikarie som upptäckte detta och ansåg att detta är fel. Att äter du så ska du också betala. Och så kom det fram. Normer förändras när omgivningen förändras. Till exempel så var det väldigt vanligt förr att man gick hem till folk på spontanbesök, alltså man ringde inte innan. Men idag är det inte riktigt så, utan nu ringer man oftast för att se att man kan komma och att inte de man ska besöka är upptagna. Och det är ju lite lättare också idag när mobiltelefonen finns. Vi ska gå in lite grann på hur vi uppfattar andra människor och vad detta får för konsekvenser i vårt bemötande gentemot andra människor. För våra relationer till andra påverkas av hur vi uppfattar dem. Hela tiden med hjälp av våra sinnen, hörsel, känsel, lukt, smak, syn, så tar vi in en stor mängd intryck som vi sorterar bland. Vissa väljer vi bort, vissa uppmärksammar vi. Och sen försöker vi tolka den informationen som vi gör snabbt och ofta omedvetet för att skaffa oss en helhetsbedömning utifrån då våra värderingar, erfarenheter och normer. Det vi sen väljer ut bildar grunden för hur vi uppfattar människan som står mitt emot mig. Hur ser hen ut? Vilka ansiktsuttryck har hen? Hur är hen klädd? Hur talar hen? Hur går hen? Till vår hjälp då när vi ska bilda oss en uppfattning utav en annan individ eller grupp så använder vi oss utav stereotyper. Vi kan säga det är en slags tankekliché. En stereotyp är allmänt hållna uppfattningar om yttre kännetecken som till exempel hudfärg, egenskaper, utseende, dialekt, kön, yrkestillhörighet, geografiskt ursprung hos alla som tillhör en grupp. Vi drar med andra ord alla över en kam, alltså vi generaliserar, vilket gör att vi glömmer att se individen. Blondiner är dumma, eller blondiner har mer kul. Nollåttor är stöddiga, smålänningar är snåla, negrar är lata, rödhåriga, temperamentsfulla, professorer är virriga. Ja, det finns väldigt många sådana här stereotypa bilder av grupper. Du kommer säkert på fler. Men risken när vi använder oss av stereotyper är ju att vi glömmer att se individen. För alla blondiner är inte dumma. Så våra stereotyper påverkar omedvetet vår bild om en individ. Vi tror till exempel redan i förväg hur en professor ska vara eller hur en italienare ska bete sig. Problemet med stereotyper är som jag sa innan att vi dömer en grupp, inte ser individen. Och stereotypen kan också utvecklas till fördomar. En fördom då är en felaktig, fastlåst, förutfattad mening om en individ eller en grupp människor. Och fördomar präglas ofta av en negativ, generaliserande, felaktig och fördömande inställning. Som är mer grundad på känslor istället för fakta och därför svåra att förändra. En fördom behöver inte nödvändigtvis vara negativ. Till exempel läkare utan gränser. En sådan läkare ses som ju ideal, men precis som här då så finns det ju läkare inom Läkare utan gränser som är inte alls ideal utan svin. Fördom, alltså man dömer en dom före. Du som är från Afrika, du kan väl dra igång dansen på festen. Och så har man en fördom att alla från Afrika har rytmen i blodet. Problem är att man som vid stereotyp då inte bedömer de enskilda individerna.
Jane Elliot var en fröken som försökte arbeta bort fördomar hos sina elever.